45 minutes ago. Absolut. Ja, vi är här i Hollywood Hills i Los Angeles och har tagit med oss ett antal svenska företag inom det som kallas för den kreativa sektorn till The Swedish Affair. Så i två dagar så visar vi upp det bästa från svensk mode, svensk film, svensk dataspel, svensk reklam och tv och dessutom mode och mat. Så vi har en bredd i buketten här av kreativa uttryck. Och det är anledningen till att vi är här just nu är för att en av världens största dataspelsmässor öppnar imorgon nere på Los Angeles Convention Center. Det heter E3, Electronic Entertainment Expo. Företagen kommer hit med väldigt olika syften. Några är dataspelsföretag som har det här som en sorts avstamp in till E3-veckan. Men modeföretagen är här för att träffa kanske samarbetspartner eller någon som kan jobba med distribution eller hjälpa dem på den amerikanska marknaden. TV-bolagen är här för Hollywood, det är mycket TV och film, filmbolagen samma sak. Vi har flera svenska reklambyråer som har kontor här. Våra svenska spelföretag, dataspelsexportörerna, de söker både finansiärer, samarbetspartner, teknikleverantörer, personal, media. Idag så har man inte en publik som befinner sig i ett land utan över hela världen, så då är det här ett tillfälle att möta inte bara USA och Kalifornien utan faktiskt hela världen då, eftersom så många är tillresta just för E3-mässan. Det är roligt i den här digitala eran att vi också träffas och möts i det fysiska rummet. Så det är motivet med det här, att hjälpa svenska företag inom olika kreativa sektorer att utvecklas på olika sätt. Varför just i här, Los Angeles? Varför händer allting i Kalifornien? Svenskarna här? Jag tror att vi skulle kunna vara i New York, jag tror vi skulle kunna vara i Austin till exempel på South by Southwest. Vi har varit på E3-mässan i 10 år med svenska spelföretag. Jag jobbar ju för branschorganisationen för dataspelsföretag i Sverige. Och vi har försökt hitta ett bra sätt att hjälpa dem att vara närvarande på E3. Och det här var det formatet som vi har prövat hittills som har funkat överlägset bäst. Så egentligen så är det det som är motivet. Och det kan man väl säga är mest av allt en slump att det råkade vara i anslutning till E3-mässan. Så nu tror vi att det går att göra liknande evenemang i anslutning till andra delar av den kreativa sektorn och andra sammanhang. Tack så mycket. Ja, tack. Vem som äger det och så vidare. Det är viktigt, men det är inte där du vill.